sociala näten. Färgerna www.sportal.fo och trysta lunchen. Jag tror här att förra veckan det ta visst kanske visst skulle ha några spelare för resten av världen så crowd att tror det. Jo, det gör det just alltså. Vi hade bara bronsnätter och vi måste räkna att kämpa för toy och jo, det gick så där att ta gott alltså. I allt det är tredje bästa linje i landet helt säkert som inte blev för mig så dem det spelet men aldrig. Det är synd det här var kanske inte helt bra fotbollsspel. Det var det inte nej. Alltså vi ja. Vi skulle inte skapa något det skulle inte men vi får runt för att öden stream stigen och det är alltid ringt att komma här och spela och det gör det helt inte nämnt för oss men vi visste vi får få några möjligheter och ja så där finns det en mål det var gott. Det är så ajan vi har på. Det är till brons som det är så här rätt nu. Ja, det är det. Vi har inte möjligheterna. Nu vet jag inte hinna slutet var det där men det är bronsan och men hoppas man kicksa alltså man kickar en distans att det tar en ekpel mamma vet så det